Så att här fanns en sån väldigt någon slags i någon mening politisk rörelseorienterad. Detta är 10 år sedan jag var där och gjorde den studien, och grejen är jag följer upp dem idag och håller på med ett projekt som är liksom fortsättning på det här hiphop. Alltså nu har de då blivit mer organiserade kan man säga, och är också mycket mer knutna till folkbildningen och ser sig själva som, de pratar om sig själva faktiskt, det som Johan tar upp i sin avhandling där, alltså de pratar om sig själva som en folkbildning, som på samma sätt som arbetarrörelsen en gång då så att säga stod utanför samhället och för att kunna liksom ställa, få upp någon slags känsla för självvärde och så vidare, så och kunna kräva rösträtt och så vidare, så krävdes det att man liksom kunskap och bildning och kultur och sådär. Och det är precis så som de här kidsen tänker nu. Liksom. De har igång med videos. De har en teatergrupp som heter Mohamlet i förorten. Som jag tror det är någon systergrej med någonting här i Malmö. Drömmarnas hus tror jag. De har haft också Mohamlet i förorten. Nu har de gjort en annan. Det är samma idé liksom. Men, och de håller på med teater och musik och mycket så debatter ute, och också några av dem som driver den här förorternas riksdag då. Och jag tänkte jag skulle avsluta det här med, för det som håller på att hända där i Hammarkullen, och inte bara i Hammarkullen, det är klart det här är inget, det är ingen sån masshistoria, men det finns ett slags embryonalt nätverk liksom, som består av kanske 30-40 olika ungdomar och som i sin tur har kontakt med liknande grupper runt om i Göteborg. Och de ser sig då väldigt mycket som just alltså att de medan de här kan man säga, de jag följde för 10 år sedan, de var ju mycket mer så militanta i den meningen att de fan förorten och vi liksom, det var betongromantiken på ett väldigt påtagligt sätt liksom. Och vilket gjorde att de låste in sig lite grann i någon slags, man låste in sig själv i förorten. Idag är det, har de blivit lite äldre och ser att det här är viktigt att få kontakt med liksom kultursverige, och de har ju fått en del chanser att vara med i olika sammanhang och sådär, så att det som jag tycker är intressant här är just alltså att det finns sådana parallella processer. Jag vet inte riktigt hur det ser ut i Stockholm, men alltså här i Malmö verkar det ju också en sån, den här gatans röst ansikte, det är en sån rörelse så att säga, som kopplar ihop liksom folkbildning, musik och kultur som en slags del i någon slags mobiliseringsprocess, va? Och jag tänkte jag skulle avsluta med att visa på en sån video som de själva har gjort. En grupp som heter Word Sila. Och det är alltså, word är ju engelska, betyder ord, och sila är arabiska, betyder vapen. Så det är ord med ordet som vapen. Och den heter I skuggan av den blågula flaggan. Och den kan man säga, den är... Det finns ju massor av grejer som ligger ute på nätet. Det finns mer sådana som kanske är musikaliskt fräckare. Men den här tycker jag är, det är en väldigt sån kritik utav inte bara det här liksom utanförskaps, alltså förorten som ställde utanför, utan också en väldigt medveten kritik kan man säga, av gentrifieringsprocesser. Den där tjejen som kommer upp här i videon som liksom analyserar Göteborgs omvandling liksom, hur bostadsrätterna i innerstan och vilka det är som tar över dem och liksom hur den här, så väldigt medvetenheten om platsens betydelse, och det är ju liksom det som den nya forskningen mycket inom sociologi och barnforskning har ju liksom kommit att fokusera detta med platsens betydelse och har fått ny aktualitet, och det är inte sällan att de här grupperna på marginalen liksom, det är jävligt, jag tror att det är förödande om vi bara ser det här ungdomskulturella landskapet där ute som någon slags hotfullt och någonting som ska bekämpas liksom, va? Men hade man i Frankrike liksom år 2005 haft någon form av dialog med alla de här franska rapgrupperna som ju verkligen var ute efter att kommunicera och
Det finns en bok som heter Badlands of the Republic som kom förra året av Mustafa Ditschek. Den ska ni kolla in om, det är, om ni vill titta. Jag hinner inte dra det nu. Men, men den är skitintressant just för det här. Han visar på hur... Alltså han menar på att den revolten var inte, det var inte en besinningslös, liksom, bara liksom destruktiv förortskraft. Utan han menar på att det är en social rättvisrörelse som var basen för den. Även om det var spontana och oorganiserade grejer. Och det är det jag ser i, också i Hammarkullen och i Angered. Liksom. En sån här video är ett uttryck för precis den grejen, så som jag skulle se det. Det gäller, ska man bara trycka på den nu då, eller? Ska vi släcka ner lite så vi får lite feeling? Motståndets genombrott, klassindelning avkodas i blågula sinnen. Minnen från förlockar, men tiden rinner. Media gör sin del i kriget, trycker upp rubriker. Löpsedlar förpestas av lögner som skriker. Och kaos i förorten som inte ens fanns. Osynliga upplopp som skapar obalans. Sätter folk i hattrans och röstar på rasister. Kriga på gatorna tills hela Sverige brister. Skuggan av den blågula flaggan. Livet stannar medan löften kallar. Lever under en blågul himmel. Kylan försvinner i skuggan av den blågula flaggan. Livet stannar medan löften kallar. Lever under en blågul himmel i väntan på att kylan försvinner.
Gud så att man ska hålla på med mina barn och dina barn i ett slags individual kapitalistiskt betraktelsesätt. Utan det är ju frågan om våra gemensamma barn, alla barn, varenda chatting så att säga. Och därför ska barnen sättas i förgrunden. Trots alla dessa ansträngningar konstaterat att vi har en lång väg att gå innan vi kan säga att samhället är rättvist.